här där inne i kornen och jag var lagat här bjudningen. En brinner! Jakobs bastun brinner! En brinner! Jakobs bastun brinner! Men jag ringde brandkåren här nere och jag kräver Jakobs bastun. Det kommer en brandbil i för en lite brännfläskig. Ja, men herre, ge här, bastun brinner ju ner. Hon brinner 3 gånger i år. Jag hittar bäckna bra, nu går jag in och ringer upp brandkåren. Bräckna vatten. Ja, gå på jämmare. Men krysantemer och jubelot, det har ju fläskar jag i bastunen.